Det är ett originalmotor. Då är det dags för det kanske till och med årets prestigekamp det här. Vi får se, de kanske möts igen. Men det är mycket bröderkärlek. Om man är beredd, om man är igång. Och där pratar vi! Oj, Antti-Arne på Guldbull. Där han fyller helt spikat i muren med sten, de här pojkarna. Ska vi se. Jag har terror närmast publiken. Rickard Nilsson, 2011 års mästare. Och han är het i år. Fjol var Rickard 3. Och hade en knallhård semi då, minns jag, mot Mikael Hansson som sedermera vann. De hade de 2 bästa tirarna i hela tävlingen i sin semifinal. Här går det undan. Vi har vänt på en riktigt bra tid. Nu hade vi inte så det rullade igång här, men vi ska se när de närmar sig målet så småningom. Här går det fort. Här går det riktigt fort. Nu är på väg in. Ska vi bara hålla ihop växellådan och ingen pinne ner här. Ta det vackert in, Rickard. Där är det mål.